Vi skulle till Norge och fira 17 maj. Hugo fick inte följa med, för han skulle vittna. Vad roligt att Norge fyller år, snigel. Vet du hur gamla de blir? En snigel sa att de inte alls fyllde år. De hade inte ens namnsdag. Det var deras nationaldag. Någon sån har inte jag. Oj, vad mycket folk, snigel. Titta, de viftar med flaggor. Och där är det ballonger. Det är rött och vitt överallt. Titta! Snigel sa att vi skulle göra oss fina inne i bussen. Innan vi skulle gå ut och gå i paraden. Snigel hade en vikingahjälm. Den var jättetuff. Men vad ska jag ha, snigel? Jag har ju bara den här lilla vimpen. Och den är ju svensk. Då tog snigel fram jättefina saker. Som jag skulle ha. En bindel i rött och vitt och en t-shirt. Oj, vad fina. Titta, det är ett fint kors på bindeln. Snigel sa att Norges kung hette Hakon. Och det var hans kors som var på bindeln. Ett hakors. Ja, vad fint. Då blir kungen jätteglad. Tänk om vi träffar honom. Oj. Titta! Vad står det på t-shirten, snigel? Tack för hjälpen, Norge! Och sen är det ett kungakors på den också! Fast snigel sa att jag inte fick säga kungakors. Det hette hakors. Han sa att man inte fick säga något annat. För då kunde kung Hakon bli arg. Oj, nej, han får inte bli arg. Tänk om vi går förbi Fredrikssons fabrik, snigel. Du må icke stänga fabriken nu, Fredriksson. Det tycker jag var bra. Precis när vi skulle gå ut ur bussen så sa snigel att jag måste kunna riktig norska. Han lärde mig. Sig heil. Det betyder ungefär hurra på norska. Och sen gick vi ut till paraden. Heja Norge! Grattis! Sig heil! Hurra! Hej! Grattis då! Jag hatar snigel!